Smedjan är en daglig verksamhet som ligger i Danderyd, norr om Stockholm. Till Smedjan kommer du som är vuxen och har diagnosen högfungerande autism eller Aspergers syndrom. På Smedjan sysslar vi med arbetsträning. Det innebär att vi gemensamt med dig utformar din dag på ett sätt så att den i så stor utsträckning som möjligt liknar en dag på en arbetsplats. Du som kommer till Smedjan är van vid att arbeta självständigt med lite stöd av personal i ditt arbete och i den sociala kontakten med andra. Men kanske i behov av stöd när det kommer till att strukturera och organisera din vardag. Vi kommer gemensamt fram till strategier som hjälper dig att öka din självständighet. Vår ambition är att stärka dig och göra dig bättre rustad för en praktik eller den öppna arbetsmarknaden. På Smedjan arbetar cirka 60 arbetstagare och arbetslagen består av ungefär 6 arbetstagare tillsammans med en handledare. Tillsammans med dig skapar vi en individanpassad arbetsmiljö som hjälper dig att uppnå dina individuella mål. Våra medarbetare har kunskap, erfarenhet av att arbeta med målgruppen och kompetens inom de olika arbetsområdena som erbjuds. På Smedjan kan du arbetsträna inom en rad olika arbetsområden inom skapande, men du kan också arbeta externt, utanför Smedjans lokaler, med servicearbete eller på en praktikplats med stöd av en av våra arbetskonsulenter. På Smedjan ska du känna dig trygg. Då är det lättare att utveckla dina färdigheter, bli mer självständig samt öka din självsäkerhet. Om du vill arbetsträna på Smedjan kontaktar du din LSS-anläggare. LSS-anläggaren kontaktar i sin tur oss på Smedjan så att du kan komma på ett besök.